igen. Va? Ja. Lennart Kjell, berätta om Svenska Spels resultat i första kvartalet 2018. Det gör jag gärna, för jag tycker det är ett kvartal där vi återigen visar att vi kan kombinera det här med tillväxt och ta ett riktigt tydligt bra spelansvar. Vi har fler än någonsin som väljer att stänga av sig 3 månader och längre. Det är 21 100 just nu. Och vi visar också ökade nettospelintäkter det här kvartalet. Vi visar i och för sig högre kostnader, men många av kostnaderna är kopplade till engångskaraktär. Det vill säga vi anpassar oss till lag GDPR, men också till en ny spelmarknad. Vi får ett positivt resultat och vi har också en rörelsemarginal som är styrande för oss, som är 80 punkter högre än förra årets kvartal. Då. Så det känns väldigt bra tycker jag. Vi har en bra respons från kunderna i det vi gör. Och vad är det vi gör som gör att det går bra? Nej, vi har vår sportbetting ökar, vi har också poolspelen ökar, vi har nummerspelen ökar och vi har också Casino Cosmopol visar också ett positivt resultat. Så att just nu går vi i en bra takt tillsammans med det kunderna efterfrågar. Tack så mycket. Tack.